vi ska prata om våran modell som heter Disruptive Leap, som handlar om ett nytt sätt att analysera och utveckla organisationer. Nu somnade alla. Och det är faktiskt Charlotte som sitter längst ner här som är indirekta upphovet till det här. För hon hade ett kalas i höstas och så började Mattias och jag prata där. Och sen så kom jag fram till att spännande tankar, vi kanske skulle göra någonting av det här. Så efter många och långa diskussioner så kom vi fram till den här modellen. Och tanken var nämligen, grundtanken var, varför är det så svårt för företag dels att ta till sig sociala medier? Varför är det så många stora företag som misslyckas på de nya marknaderna? Och jag menar, vi kan ju gå tillbaka, Facit misslyckas också på den nya marknaden. Men så det är inget nytt fenomen i sig. Men varför misslyckas de här stora företagen som borde ha alla resurser och kunna liksom undersöka och bygga och ha resurser och forska och så vidare? Varför misslyckas de? Så det var egentligen grundtanken, att bara hitta ett enkelt sätt att analysera det här utan att man ska behöva ha någon McKinsey-rapport på 500 sidor man ska plöja igenom och dessutom betala dem en massa pengar. Så den här modellen går det faktiskt att göra undersökningar på, som alla anställda kan egentligen svara på med enkla så här klickfrågor. Ett alternativ och sen ställer man ett batteri med frågor och sen får ett jättetydligt svar var någonstans organisationen befinner sig. Och det är det vi ska prata om. Och vi har våran fina runda mandala här som misstänkt påminner om stadsplanen till Atlantis. Men jag ska berätta lite grann vad de här kvadranterna handlar om. Vi kan gå tillbaka här. Så har ni tydligt 4 kvadranter. Och vi har 5 olika stadier och 5 olika utvecklingsstadier. Och vad baserar de här sig på? I det här samarbetet så är det jag då som mer står för det praktiska. Jag jobbar som både founder och inhyrd vd för ett gäng bolag. Men det är Mattias som är den intellektuella, analytiska sidan av det här partnerskapet. Så att vi har fört ihop både den intellektuella universitetssidan och min praktiska erfarenhet i en vacker sammanslutning. Så att det finns en man som heter Ken Wilber som har gjort en modell som heter AQAL, som helt enkelt står för All Quadrants, All Levels. Och den är inte så svår som det här ser ut, utan vi har först här så pratar vi om jaget, det medvetna, det som är inuti, som bygger mycket på vad Freud tänker kring människan. Och sen så har vi det vill säga det som är utanför mig som individ, detet utanför. Det handlar om beteenden, hur beter vi oss. Vi har vi, inuti kollektivet eller inuti gruppen. Och det handlar om den kulturella kontexten. Och sen så har vi dess, vilket är utanför kollektivet, den sociala delen. Får du lägga till något? Yes, vi får se om rösten håller. Man kan säga att det finns liksom en 10 000 kronors fråga jämt. Och det tror jag berör väldigt många i det här rummet. Det är, ser man mönster där det inte finns mönster? Det här är ett typexempel på det. Det finns vissa människor som har förmågan att liksom se mönster överallt. Man ser trender, man är en sån här person som tänker, ja men om 5 år så händer nog det här baserat på de saker jag ser hända just nu. Och den här modellen kommer ursprungligen från det hållet. Det finns olika sorters sätt att tänka, det är en kognitiv modell. Och i en vanlig organisation så avspeglar det här sig jätteofta i hela organisationskulturen beroende på vem det är som leder företaget. Man kan lite grovt säga att de som är väldigt intresserade av det operativa tenderar att hela tiden prata om den här sidan. Alltså konkreta saker som vi får ur oss. Man till exempel tittar på försäljningssiffror eller siffror eller kvaliteten på produkterna eller antalet enheter. Men personer som har en läggning åt det här hållet istället, som Annika är inne på, de brukar snarare ha en fokus på hur man själv känner när man är där, som en sak som kultur. De mjuka frågorna helt enkelt.
Och sen har vi de som är lite mer analytiskt lagda, som älskar att hämta in data utifrån och göra omvärldsbevakning, titta på undersökningar för omgivande samhället. Ofta personer som sitter som strategi i större organisationer, men saknas ofta i det mindre. Och sen har vi då ytterligare den här aspekten som är de mjuka men stora värdena, kollektiva saker. Det här är en kulturell trend, det är därför vi ska hoppa på den. Vi pratar om mjuka saker som ofta med konsumenttrender eller vad människors värderingar är just nu i samhället. Ken Wilber som har skapat det här, han är ursprungligen biolog. Och då får man ju lära sig evolutionslära, det är liksom ett A från det hållet. Det han menar på att han tycker att det finns ett mönster, det finns en evolutionärt mönster även i hur vi tänker som individer i grupper. Så det han har gjort är att koncentrera sig på att ta alla de hårda fakta för evolution och försöka jämföra dem med alla mjuka fakta för evolution. Till exempel sånt vi satt och pratade om precis här innan. Man tenderar att först vara intresserad av rock'n'roll och skapa och vara kreativ. Och sen brukar det gå till att man börjar intresseras för stabilitet och lugn och det goda livet. Inte omvänt. Det är det som är hela evolutionsgrejen. Man börjar inte med att sitta och huffa och puffa och röka cigarr och dricka vin. Och sen kommer man på att man ska ha skoj. Utan det brukar bli en evolutionär process. Man växer in i olika stegen som individ. Men också som organisation. Och det är när man gör den analysen man börjar se det här, hur det här kan tillämpas på företag. Och det är det vi har gjort tillsammans med addera till Clayton M. Christensens idé om disruptiv innovation. Som jag är säker på att många har hört talas om i alla fall. Så är precis det andra säger. Hur påverkar det här sättet att tänka företag? Varför går bra företag i kaputten helt plötsligt? Varför misslyckas smarta människor med att införa nya arbetsverktyg som till exempel jobba med samarbetsverktyg i företag? En liten kort introduktion till teorin. Ja, och utifrån den här så la vi då på några steg. Vi la på 5 stycken utvecklingssteg som Mattias var inne på. Och då börjar vi i det allra lägsta, där man är opportunistisk. Det vill säga man rycker varenda möjlighet man kan. Men man kanske inte riktigt tänker sig igenom vad det leder till. Eller man mäter inte om man är framgångsrik. Och allting är lite så här brandkårsutryckning, ad hoc och så vidare. Man har ingen plan för det man gör. Nästa steg, då börjar man bli standardiserad. Vi börjar få införa rutiner, scheman, processer. Vi sätter standards och hur vi jobbar och så vidare. Vi har en optimerade stadiet när vi börjar faktiskt mäta vad vi gör för någonting. Vi börjar lägga väldigt tydliga strategier att vill vi uppnå det här, ja men då måste vi gå de här stegen. Vi börjar skruva i processer, vi börjar prata om lean och vi börjar prata om mäta väldigt mycket olika saker. Sen kommer vi till det som håller på att hända idag, det vill säga vi börjar jobba med nätverk. Vi börjar nätverka, vi börjar jobba med sociala nätverk, vi börjar jobba med open source och så vidare. Så vi får ett helt annat nätverk. Och sen den utvecklingen som vi börjar kunna skymta, som vi kallar för proaktivt närvarande. Det vill säga man är både förebyggande och man är så inbäddad i sin verklighet och sin omgivning så att man är helt, man kan reagera på allting nästan omedelbart. Och man kan säga så här, att ja, men det här skildrar ju precis en individs utveckling. Att vi har barnet som är verkligen, rycker i, vill man ha mjölk så rycker man den ur kylen och struntar i om resten av varorna sprutar ut i kylen eller vad som händer. Man tar det man vill ha precis då. Och sen börjar vi skolan, då börjar vi lära oss rutin eller dagis. Vi börjar bli standardiserade, vi börjar lära oss klockan och lära oss tider. Vi blir optimerade, vi sätter mål för livet. Att jag ska jävla det mig bli en hellyckad människa. Jag ska både ha ett toppjobb, jag ska ha en topppartner. Mitt hem ska se ut som i sköna hem och dessutom helst ha en stor feature där. Jag ska alltid åka på fantastiska sommarsemestrar. Jag älskar goda middagar med vännerna, skogspromenader och övrigt. Och sen så kommer vi till det här proaktivt nätverkandet. När vi börjar få, som vi många här, att vi börjar få ett nätverk runt om i världen. Så att vi får väldigt mycket
tillbaka av människor som vi kanske väldigt känner väldigt lite. Vi skapar en tribe och vi börjar värdera andra saker än de här betydligt mer materiella sakerna på det optimerade stadiet. Och sen nästa, det slutliga steget, att då är vi någon slags balans med, med alltet, kan man säga. Det här lite grann nirvana som även sanskritförfattarna pratade om för var det 4000 år sedan, någonting sånt. Och börjar man titta på det här och applicera det på nationer och civilisation, så har vi anarkin i mitten. Jägar- och stamsamhällena före jordbruket, kan man säga. Sen så började vi jobba upp till feodalismen, där vi hade den starka ledaren och väldigt mycket småstater som bråkade med varandra. Men vi fick i Sverige, vi fick landskapslagar, det började bli lite ordning och rätta, men fortfarande väldigt stark ledare. Och sen så på den optimerade nivån så får vi en traditionell demokrati som vi har idag. Inte perfekt, men den finns där. Och sen så kan vi skymta att det börjar komma mer och mer krav på en slags nätverksbaserad demokrati, där vi mer engagerar oss i enstaka frågor. Jag tycker Piratpartiet till exempel är ett jättebra exempel på en mer och mer nätverksbaserad demokrati som vi kan skymta. Och sen så kommer vi till ett immersivt styre där vi nästan styr i en total slags konsensus, eller vi är immerserade i varandra så att det blir tydliga strömningar. Men vad betyder det här för en organisation då? Det betyder att det finns, när vi översätter de här fyra spåren som Mattias pratade om, så får vi att i det här kvadranten så pratar vi om det som är specifikt och det som är internt och framförallt det som är immateriellt. Det vill säga visioner, ledarskap och liknande frågor. Det pratar vi om här. I den här kvadranten så pratar vi om det som är fortfarande specifikt och internt, men som är väldigt påtagligt. Det vill säga tydliga processer, tillverkning, design, allt det här vi kan ta på. Börjar vi titta här så får vi det som är systematiskt, som så vill säga gäller hela organisationen. Och som är, förlåt, här står det fel, internt och immateriellt. Nej, externt, förlåt, jag står rätt. Externt, det vill säga vad är det vi ser utåt? Och då börjar vi prata om företagskultur, gruppdynamik, varumärke, kultur och så vidare. Och sen i den här kvadranten så pratar vi om det som gäller hela organisationen och är externt, men däremot påtagligt. Det kan vara säljprocesser, public relations, kompetensutveckling och så vidare. Väldigt fysiska saker. Och när man börjar titta på det här så inser man, vad är det egentligen som gör om en organisation är lyckad eller misslyckad, eller lyckas med det de vill göra? Ja, det handlar inte, jag vet, man kan höra så här på Rapport och Aktuellt, att ja, marknaden har inte köpt som man trodde. Och så börjar det verkligen så här, marknaden, det är någon slags mytiska väsen där ute som styr saker och ting. Men allting handlar ju faktiskt om oss människor, vad vi gör. Och allting i ett företag inser man, det handlar inte om beslutsvägar eller processer eller någonting sånt, utan det handlar om vad gör människors kultur, människors attityd och människors val. Det är det enda det kokar ner till någon gång. Såvida det inte händer något tsunamis eller liknande jättekatastrofer. Men annars så handlar det bara om oss människor. Så här kan man, ett typexempel på hur man brukar prata om, till exempel vad är entreprenörskap? Och det här är väldigt avslöjande. Vissa säger så här, men entreprenörskap, det är säljfokus hela tiden. Det är människor som primärt titta på det här perspektivet då. Det är helt sant. Och andra säger, nej, men entreprenörskap handlar om en visionär, en vision, en ledare, typ Steve Jobs eller någonting. Det är det som är grejen. Och ytterligare någon säger, nej, men entreprenörskap, det är att ha en skitbra produkt. Då behöver du inte ens marknadsföra det. Och det är ofta de som, eller det är de då som tar det här perspektivet. Och ytterligare någon säger, nej, men alltså, entreprenörskap handlar om ett schysst team. Det är människor, människor, människor. Och det är det perspektivet. Det här är alltså ett holistiskt perspektiv.
Och det är en av de första små tecknen de brukar notera på vilken slagsida folk har, personligen eller i grupp. Det kan ofta vara nedskrivet också i företagen. Vår kultur är att. Och då har man valt en av de här perspektiven istället för att se den som en balanserad helhet. Och det är så man kan jobba operativt med det kommer att komma tillbaka till. När man tittar på till exempel affärsutvecklingen i ett bolag. Då är det här en första analyskarta för att se vilken slagsida har vi här. Vad är det som vi ger energi och vad är det vi trycker undan? Och när vi började titta på helheten då så började vi se att många av de företagen som exempelvis en av våra grundfrågor, varför är det så svårt för många organisationer både ta till sig sociala medier och nya affärsidéer? Jag läste igår faktiskt en jättebra artikel, jag tror det var på Svenska Näringsliv, om Ericsson och Telia Sonera som sydländska Telia Sonera, de har just startat en ny fond för att få in nya affärsidéer och de ska börja köpa in lite bolag. Ericsson har gjort det här och de köpte in för en 5-10 år sedan en massa mediebolag för de som hade en multimediaenhet som skulle bli jättestor. Och de hade helt rätt i sin analys. I liksom, telefonsystemen idag, vad konsumerar? Men vi konsumerar video, vi konsumerar ljud och så vidare. De hade helt rätt i analysen. Men trots att de har köpt bolag för hur många miljarder som helst. Så den här medieenheten är fortfarande bara 5% av deras omsättning. Och varför har den då inte ökat i takt med att vi konsumenter faktiskt konsumerar galet mycket mer av de här tjänsterna? Så borde det bara ha följt med. Och det beror på att de här vita linjerna, eller dels så måste, har vi sett när vi har börjat analysera företag med den här modellen, att de här fyra kvadranterna måste vara i balans. Att har man en väldig obalans så kommer de här vita linjerna fungera som en sån här, du vet, man drar ut ett hängsle och så kommer det tillbaka som en gummisnodd så här. Och vad vi vill så är det ju hela tiden att gå från en utvecklingsnivå till nästa utvecklingsnivå till nästa utvecklingsnivå till nästa utvecklingsnivå. Och om vi tar företag idag, så hur översätter vi de här fem stycken nivåerna till företag idag? Man kan säga att den här opportunistiska nivån, det är typiskt småföretag. Man springer på de möjligheter man får. Och det kan vara jättepositivt, man är superflexibel för sina kunder, man kan alltid hjälpa till och så vidare. Men nackdelen, särskilt om man har anställda, det är att man blir väldigt mycket kaos. Man har ingen tydlig plan, man ser inte om man kanske jobbar alldeles för mycket och för billigt åt vissa kunder som inte egentligen betalar sig överhuvudtaget. Tydliga kodord då när det gäller vision och ledarskap så att man har ett otydligt ledarskap. När det gäller produkt och processer så är det väldigt mycket ad hoc. Man säljer det som funkar för tillfället, som man kunden frågar efter just nu. Och även om man egentligen ägnar sig åt säg, social mediekonsulting så frågar kunden så här. Vi skulle behöva den här mässan fixad. Kan inte du göra det? Jo, det gör jag. Fast det är helt annan grej till exempel. Och man kanske inte ens kan det, men man tjänar lite stålar där. När det gäller relationer och kompetens så är man hela tiden suboptimerad. Vad betyder det? Jo, men man kanske har sig en jätteduktig utvecklare eller en Sveriges bästa copywriter. Men de får sitta och säga, sortera kvitton för att de hade ingenting att göra just då och de var lediga. Eller de får sitta och göra jättetråkiga enkla uppgifter för att de finns till hands. Så man utnyttjar inte kompetensen de har för att man hinner inte att planera. Och det är jättevanligt det här att har man för de här småföretagen som har längre uppdrag, när det uppdraget tar slut då är det helt tomt för man har inte hunnit eller kunnat planera för att sälja in nästa uppdrag under tiden. Och när det gäller varumärke och kultur så är man väldigt osammanhängande. Det är svårt att se vad är det för varumärke, vad har man för kultur. Och det kan också, om det är flera i bolaget, så kan kulturen växla lite grann mellan olika grundare. Tittar vi på nästa, den standardiserade nivån. Ja, men då är det så att där kan vi se det typiska byråkratföretaget. De som säger att det är jätteviktigt att man fyller i rätt rekvisitionsordrar,
att man gör saker enligt regelboken, och det här kan hämma. Vi kan tänka typiska, så här, vår kanske nidbild av myndigheter, de passar in på standardiserade nivån. Men ett företag måste ju gå igenom det, för man måste ha processer och man måste veta liksom vart man är på väg och jobba enligt tydliga ramar. Men det kan bli en slagsida där. Och tydliga nyckelord för dem så är det version och ledarskap. Och då pratar vi ofta ett auktoritärt ledarskap. Och det kan också bli, istället för att svara på vettiga frågor, så säger man så här gör vi inte på det här företaget. Det har ni säkert alla hört någon som har sagt någon gång. När det gäller produkt och processer, då är man väldigt definierad. Man har standardiserat sina produkter, och det gör också att man kan bli oflexibel. När vi pratar om kultur och varumärke, väldigt stabilt. Det är företag för folk som inte vill ha förändring. Det tuffar på i samma inriktning. Här jobbar vi 45 år i det här företaget. Jag har faktiskt en kompis, hon blev uppsagd. Hon hade jobbat på ett företag i 3 år. Hon var den tidigast anställda. Nästa person hade jobbat där i 20 år. När det gäller relation och kompetens så är man också väldigt standardiserad. Där är det viktigt att kanske till exempel ha en viss examen, men inte vad man har presterat. Det är väldigt typiskt. Tittar vi på den optimerade nivån, så är det där de flesta storföretag är idag. Man är jätteduktig på att skruva i sina processer och trycka ut lite mer prestanda överallt. Man är väldigt målinriktad i sina produkter och processer. Väldigt, väldigt resultatinriktad i vision och ledarskap. Man är rationell när det gäller varumärke och kultur. Och sen så specialiserad när det gäller relation och kompetens. Vi producerar väldigt mycket nischsaker på det här sättet. Och det gör det att man inte riktigt redo i huvudet för den nästa nivån som vi ser nu. Den här som kommer nu med vårat nya nätverkssamhälle. Därför att där måste vi ha ett ledarskap som inte är resultatinriktat, utan som är inriktat på att vara möjliggörande, så att vi som medarbetare känner att här finns möjligheter att utvecklas. Inte titta på varenda krona och sitta och skruva, utan att vi kan skapa möjligheter för att vi som medarbetare verkligen kan växa. När vi tittar på produkter och processer så jobbar vi med samarbeten, antingen med partners runt omkring, eller till exempel utveckla produkter tillsammans med kunderna. Och är man då målinriktad, så funkar inte det alls med det som man jobbar med idag. Tittar vi på varumärken, men då vill vi inte ha ett rationellt varumärke eller kultur, utan vi vill ha ett varumärke och kultur som känns meningsfullt. Vi vill jobba för företag som har en meningsfull varumärke, en meningsfull kultur, där vi känner att vi skapar någonting mer än bara tjänar pengar. Och man är väldigt kontinuerlig i sin kommunikation. Det vill säga, man håller inte på med det här kampanjandet man gör idag, utan man har just det här som vi tittar på i sociala medier. Man är ständigt närvarande. Vi jobbar hela tiden med varumärket och med våra relationer, snarast än det här toppandet som man jobbar med kampanjer. Sen den här högsta nivån som vi kallar proaktivt närvarande, där börjar vi skymta konturerna på. Där pratar vi väldigt mycket cybernetik, vi pratar stordata, vi pratar system som nästan känner av vad jag som konsument vill ha innan jag ens vet att jag vill ha det. Och vi pratar väldigt mycket om intuitiva produkter och processer, om ett proaktivt ledarskap som är väldigt förutsägande utifrån både visionen men också ta hand om medarbetarna. Vi pratar om immersiva kultur och varumärke, och där kan man nästan säga att Apple börjar bli så immersiv. Vi liksom går in i en hel värld när vi konsumerar det varumärket. Och vi är extremt förutsägande när det gäller relationerna med våra konsumenter, med våra relationer utanför. Men om vi börjar titta på de
specifika. Förresten, kommer frågor också om ni har. Vi kanske ska flika in det där bara. Om vi backar tillbaka till inledningen. Vi tar den bilden igen. Alltså det vi hävdar det är att det här är väl där vi i det här rummet troligen har suttit och pratat länge och varit. Alltså nätokraterna av Alexander Bard och Jan Söderqvist handlar om att säga ja men nu går vi in i det här, kallas för nätverkssamhället eller något liknande. Manuel Castells böcker handlar just om det här nätverkssamhällsskiftet. Alla idéer om att ja, vi måste börja öppna upp vår data, vi ska öppna upp innovation, open innovation, open source, open och så vidare. Och collaboration, ja, det är det här. Det har ju varit på tapeten sedan ungefär slutet av 60-talet. Och det var också därför det finns lite spår av hippieran i det. Tillsammans. Och hela, är det någon här som har sett den här fantastiska dokumentären som har gått på SVT om datorernas ursprung och samhällspåverkan? Det slutade för någon månad sedan. Leta reda på den. Den handlar om just det. Vilka var det som faktiskt satt och skruvade ihop de första hemdatorerna? Och vad hoppades de skulle hända? De hoppades faktiskt att det där skulle hända. Att vi skulle få så här samarbetsbaserad demokrati till exempel. Det var ju väldigt djupa tankar om precis det som kollektivet handlar om. Men att om vi bara kan ge feedback till varandra, då kommer vi ju lösa våra allmänna gemensamma angelägenheter. Och det var liksom den tanken som ledde till å ena sidan hippiekollektiven, men också internet. Många som kopplar samman sig kan göra helt andra saker än en centraliserad optimerad process. Så att kruxet är alltså att ta både samhället och de flesta företag, som Annika säger, det är att ta sig därifrån till dit. Men inte alla företag, utan bara de som ligger längst fram är här. Stora, väldigt, väldigt mogna företag är där. Och några, extremt få, ligger till och med i kanten här. Och alla vill dit. Men det här är problemet. Fritt jobb. Ni pratar om att man ska försöka ta sig ut. Men vad behövs egentligen att ta sig från en cirka till en annan? Det är det vi ska komma till. Och det skulle säga också att just när man vill ta sig till en cirkel, från en cirkel till en annan, när man är i obalans. Vad som händer då är att de här vita linjerna, de fungerar som den här slangbällan. Så att, vi har, säg att vi har våra glada social media managers som tycker så här: yes, nu ska vi utnyttja sociala medier på storföretaget. Vad som händer då när hon försöker gå upp till den här nätverksbaserade nivån i sitt företag, det är att de här fungerar som en liten gummisnodd som går upp. Whoops! Och sen så trycks det tillbaka. Därför att resten av organisationen är inte redo att ta det steget. Utan man måste ha en organisation i balans hela tiden. Vi ska köra på lite här så kommer Mattias prata om precis hur det funkar. Men om vi tar och tittar på vision och ledarskap till exempel. Så kan vi börja titta på och lägga på ytterligare en av de här griddarna. Så vi kan hela tiden bryta ner varje del mer och mer och mer och mer. Och då kan vi bara se så här, ja, men vad har vi för ledarstil till exempel? Så kan vi börja analysera, hur är vår vd? Hur är cheferna på företaget? Är de otydliga? Är de auktoritära? Är de resultatinriktade? Är de möjliggörande eller är de proaktiva? Så vi kan börja gradera in dem på en skala och se var finns de här någonstans. Vi kan börja göra samma sak med mission och vision. Hur ser företagets liksom, leddokument ut? Vad vill man någonstans? Och vilken typ av argument finns och ledord finns i dem? Och så börjar vi gradera in dem efter nyckelorden. Var finns de på den här skalan hela tiden? Vi tittar på gruppmotivering. Hur funkar gruppen? Vad är det som motiverar hela företaget? Och så börjar vi klicka in dem på den här skalan. Och likadant när det gäller anställdas upplevelse. Var finns de någonstans? Vad tycker de att det är att jobba på det här företaget? Det är jätteintressant när man börjar prata om till exempel sociala medier. Så är det, jag har hållit rätt mycket kurser kring att använda sociala medier internt. Och då har man väldigt ofta folk som säger så här, ja men problemet är att de anställda är så rädda för repressalier så att man vågar inte kommentera om det inte är anonyma kommentarer. Ja, då är man ju tydligt på en auktoritär nivå, det vill säga man tar inte till sig som ledning bra argument och kritik mot
problem på företaget, utan istället så straffar man den person som vågar faktiskt säga någonting. Och då börjar vi tydligt se att om man då som företag tycker så här, nej, men vi ska in, vi ska expandera, vi ska lyfta oss, vi ska komma till den nästa nivån. Ja, men då har du ett jätteproblem här. För att du är på helt fel nivå. Du har inte mer än de anställda på den tanken överhuvudtaget. Och det är då man får de här, med, som man ofta kan höra bland chefer så här. Ja, vi skulle ju så vilja, gärna vilja, så där, men du vet personalen, de går aldrig med på det här. Facket går aldrig med på det här. Nej, för de är förmodligen på en helt annan nivå. Och då kan vi genom den här modellen och naturligtvis många fler frågor, men börja se vilken nivå är företaget på. Vi kan börja titta på produkt och processer på samma sätt. Och då kan man se till exempel såna här saker som faciliteterna, det vill säga hur är kontoret, hur är butikerna, hur är fabriken och så vidare. Var någonstans graderar vi in dem på våran skala? När vi har olika typer av säkerhets- och produktionspolicy, vad ligger de på för skala? Design. Jobbar vi med design överhuvudtaget? Eller är vi som Apple extremdrivna av design? Det ligger också i den här skalan. Vi kan inte sälja produkter på en nätverksnivå där det är väldigt höga krav om vi har en design som ligger på någon slags ad hoc-nivå. Vi har en glad designer som gör vad hon eller han tycker är fint och vad som känns bra för dagen. Funkar naturligtvis inte. Och likadant, vad har vi för kundupplevelse? Upplever man kundtjänst och säljare som auktoritära och otrevliga? Eller är de så duktiga så att de vet i princip vad jag vill ha innan jag ens har sagt det? Samma sak när vi börjar titta på kultur och varumärke. Ja, hur är det med teamet? Hur är de anställda? Hur känner de sig i det här? Vad är det de drivs av? Vad har vi för typ av policies från HR? Är det block på Facebook? Eller är det att man ser snett på att om man kan ta privata samtal på jobbet, finns det fortfarande en del företag som absolut inte tycker om. Vad har gruppen på företaget för egen bild? Känner man sig som ett progressivt företag, eller känner sig gruppen som att nej, men vi är nog inte lika bra som de andra. Vi är inte lika bra som konkurrenterna. Och gruppdynamiken, hur fungerar samarbetet mellan medarbetarna? Och det här kan ju naturligtvis variera också mellan avdelningar. Men med de här frågorna så kan vi då sortera in hela företaget eller organisationen på olika. Och samma sak när vi börjar titta på relationer och kompetens. Så kan vi börja titta på hur behandlar man kunskap och lärande. Har man processer för det, eller är det upp till var och en att lära sig? Är det okej att sitta och läsa en bok för att bli bättre på arbetstid? Eller ska jag göra det utanför arbetstid? Vad har vi för kompetens när det gäller den yttre processen? Hur pratar vi om vår kompetens gentemot marknaden? Vad är det för publikbild som vi har av företaget? Vad sorteras den in på den här? Hur ser företag oss, hur ser konsumenterna oss jämfört med våra konkurrenter? Vad ligger vi där på den här skalan? Och likaså när det gäller kommersiella dynamiken. Hur säljer vi? Vad har vi för säljprocesser? Hur funkar marknaden? Och också där hela tiden jobba mot den här modellen. Och då får vi till slut en karta på var befinner sig företaget på de här olika nivåerna. Och vi kan börja pinpointa var är det problem någonstans. Vilka områden behöver vi stärka upp för att kunna ta oss till nästa nivå? Och det kan vara allt ifrån det lilla företaget som behöver bli bättre, eller det kan vara den stora myndigheten som inom en avdelning eller hela verket behöver gå vid bättre. Mattias ska snart gå in på det. Och det som är lite intressant så är det när vi börjar titta på konkreta företag,
så ser vi dels att startups, det är de enda som kan gå från den opportunistiska nivån väldigt, väldigt snabbt upp till nätverksbaserad nivå. Jag börjar se på alla riktigt skickliga startups idag som bara rasar igenom de här nivåerna. Och varför är det? Jo, att man har inte egentligen satt den här fasta företagskulturen. Man har inte satt attityderna, man har inte satt processerna som sitter så mycket i sten så att man måste jobba emot väldigt mycket av de här gummisnodseffekterna, utan man kan nästan ticka av liksom, så här ser det ut. Samtidigt så kan vi se exempelvis Twitter som har hoppat lite för fort härifrån upp till nätverksbaserad. Så att, vad får man för resultat då? Är någon som vågar gissa? Just det, precis. För affärsmodellen sätter man ju här uppe på det standardiserade och optimerade. Det vill säga att vi ska faktiskt skruva så att vi ser till att vi tjänar pengar. Men det är lite intressant, och det är därför jag satte upp Kodak och Instagram här. Att samma dag som Kodak ansökte om konkurs så köpte Facebook Instagram för $1 miljard. Och varför skedde det då det? Å ena sidan kan man säga att för Instagrams perspektiv så var det förmodligen det bästa som kunde hända. För att precis som Twitter så har man missat några steg här på vägen. Man har egentligen ingen jättebra idé över hur man ska tjäna pengar på, eller hade då innan Facebook köpte dem. Man kunde tänka sig, ja, vi kanske kan sälja skojiga fotofilter för 99 cent eller någonting sånt där. Men det gör ju ingen jättebusiness på, för det kanske är 15% som köper någonting. Varför gick då Kodak omkull? De var en av de första som faktiskt producerade digitalkameror och hade ut dem på marknaden. Och då kommer det här in som Clayton Christensen skriver i Innovators Dilemma, som ni ska borde läsa i helgen, för det är en av de bästa böcker jag har läst. Det vill säga att Kodak har en sån behov av intäkter, så att man tycker den här lilla marknaden som digitalkameror då var för sig 15 år sedan, den var för liten för att satsa några pengar på, för det gav för lite intäkter. Så man la ner det här. Och istället så man, de hade ju någon typ av alltså lite flickerkopia, men som de aldrig har fått någon snurr på. Det vill säga, man vågade inte ta steget från optimerad till nätverksbaserad, utan man drog tillbaka det istället. Det enda stora företag som faktiskt lyckats med den här resan så är IBM, som gick från standardiserade International Business Machines till att bli en duktig optimerad företag som sålde operativsystem och datorer. Och sen så insåg man att shit, vi har inte råd att underhålla våran serverprogramvara. Låt oss istället stödja Apache Foundation, startade Apache Foundation, och idag så är man en open source inriktad konsultorganisation. De är de enda som har klarat det. Och det säger en del om hur svårt det här steget är. Och jag tror att för väldigt många företag så kommer de närmsta 5-10 åren se många företag som inte kommer lyckas med den här resan. För man förstår inte riktigt lite grann utan vart vi måste, eller vad man måste göra för att komma upp till nästa nivå. Utan det går för långsamt. Och inte minst de riktigt talangfulla ungdomarna som vi vill rekrytera in i våra bolag. Och vi ska komma ihåg att det faktiskt kommer en rätt stor arbetskraftbrist nu när det gäller riktigt duktigt folk. De kommer inte vilja jobba i de här gammeldags företagen, utan de vill jobba i de nya coola företagen. Så de äldre företagen hamnar efter ännu mer. Nu ska vi köra lite case. Mm. Yes. Det är ju liksom en ganska elaborerad modell. Det är många rutor och många kolumner, men det är egentligen väldigt, väldigt enkelt. Jag tror att om man tänker sig en person, lite stereotypt, så förstår man direkt vad det är som är utmaningen. Jag tror vi går tillbaka till den trots allt, vi har den med oss. Många, till exempel personer, är här i praktiken och vill vara här. Vem vill inte vara i framkant? Vem vill inte veta vad som är liksom nästa grej och vad som är ändå till och med runt hörnet?
exakt samma sak för företag. Så precis samma sak som händer en individ händer ett företag. Om man är här och så vill man vara här. Och det här är det hetaste. Det här vi lär sig i branschtidningarna nu. Och det är det som man pratar om på konferenserna. Och det är det som det skrivs om. Och det skapas liksom tv-serier, goddammit, om hur det här nya samhället växer fram. Krux är bara att de allra flesta är här. Och då finns det lite lackmustest. Det satt vi också pratade om lite grann innan på lunchen. Man märker väldigt snabbt att någon vill vara här. För här vill man till exempel förbättra världen. Vara helt öppen med allting. Bjucka på allting. Man vill ha kanske yoga på morgonen. Och ledig tid 80% av sitt liv. Det är sånt som är här faktiskt. Det är bara att på den här nivån så fick du råd med det. Det var steget innan. Det var då du skapade så mycket kommersiell framgång. Så att du faktiskt hade råd med det. Steget innan det som du gjorde, då hade du faktiskt en tydlig idé om vad det var du ville göra som du sen skulle tjäna pengar på. Och annars är man här och springer på allting som hugger, till exempel de nya sakerna. Men det blir inte hållbart. Precis så är det för företagen. Företag som har råd att skicka alla sina anställda på konferenser till exempel, ofta, eller avsätta 20% av sin arbetstid för affärsutveckling eller annan utvecklingsverksamhet. Att de förutsätter att de har skaffat sig råd till det på den här nivån. Och för att ha råd med det så måste man ha koll på vad det är man säljer om man är företag. Och exakt hur man gör saker, med tråkiga saker. Men väldigt ofta är det man är här och så, vänta nu, vi kan förmodligen snabbt göra det här. För om vi sätter upp lite Twitter och lite Facebook och lite och så skickar vi åtminstone en på någon häftig konferens någonstans. Så är vi säkert där, men det händer inte. Det kostar asmycket att vara här. Det var punkten tjäna pengar för 2 år sedan på SSVC med Johan Ronnestam och Björn Alberts. Det var så här, ja men vänta nu, är den här pusselbiten på plats då? Och så går det upp, så här uppe, det är som det är mer en kittlande grej att prata om här. Att vara som, vi tänker oss Google Goggle, vad heter det? Google Glass liksom. Glasses. Vi går runt här och liksom uppkopplar lite design. Ja, det kommer att hända, för det är snabbare än vi tror. Men det är inte först vi har fått nätverkssteget på plats. Så det i sin tur tyder på att det kommer bli jättemycket klyftor när vi väl är där. Det är en sån sak vi kan gissa. Ja, när det väl händer, då kommer det en gigantisk skillnad mellan de människor som har gått igenom det där steget. Det vill säga som är uppkopplade till att börja med. Och är med i alla de här värdenätverken. Annars blir man liksom totalt utanför. Så, 2 cases. Jag har jobbat med myndigheten Arbetsförmedlingen utifrån den modellen. Det vi gjorde då var att titta på alla deras utvecklingsprojekt från och med nu fram till 2015. Och det visar att de har utvecklingsprojekt som ligger här, här. Och här, och kanske till och med någonting här om man ska vara ärlig. De sitter med utvecklingsprojekt som sträcker sig över 4 nivåer. Det är en otrolig mängd. De som driver det, det är människor som personligen är på plats här uppe och vill ha sådana saker som öppna API och så vidare. Men de sitter i en organisation där väldigt stora resurser går åt till att försöka optimera verksamheten. Hur ska vi bli ännu vassare på det vi gör? Och eftersom det är en myndighet som Annika sa, ja men deras egentliga väsen är ju här. Det handlar om formulär och standarder och säkerhet och så vidare. Så i det fallet var det bara ett sätt att försöka gå tillbaka ett steg och optimera. Vilka projekt kan drivas var? Vilka personer måste vara inblandade? Vilka enheter måste vara inblandade? Och så vidare. Men deras egentliga utmaning är att gå härifrån och ta det steget. Och det är väldigt frustrerande för alla de människor som jobbar här med öppna API:er och sociala medier till exempel som kontaktyta för övrigt sökande. Jag kan flika in där att vi ser ofta rekryteringar där någon kommer in på ett företag som är lite rockstjärna, som är jätteduktig på marknadsföring eller någon jätteduktig utvecklare eller någonting sånt där, och sen drar de efter 4 månader eller 6 månader. Och det är just det här att det heter att man har rekryterat ovanför sin utvecklingsnivå, så den här personen kommer in och kan egentligen inte göra någonting, för det finns inte förutsättningar. Jag hade faktiskt en elev, tidigare elev, som kom in på en stiftelse där de skulle vara social media manager. Och de hade samtliga i princip sociala mediasajter blockade på intranätet. Så hon hade lite svårt att jobba, så hon fick gå hem och jobba så fort hon skulle göra någonting på nätet. Och jag menar, jag tror hon var där i 6 månader sen. Det blir liksom en gravitational pull. Vad säger man? Det blir väldigt tungt att försöka prata sociala medier om organisationen som består av många människor och många processer är här. Man ledsnar ganska snabbt och det enda sättet att gå vidare är att kliva ner till den precis snäppet ovanför den nivå där de flesta är. Och börja med det. Och det är väldigt tråkigt om man själv tycker det är kul att prata om liksom flöden och
öppenhet och transparens och sådana saker som hör hemma på den här nivån. Vi översatte det här till modernisering, alltså den moderna myndigheten. Det är när man har fått de här sakerna på plats. Det vill säga man har koll och börjat mäta och se effekterna av sitt arbete. I det här fallet så översatte vi till den integrerade myndigheten. Där det inte spelar någon roll om jag möter myndigheten på nätet eller i de fysiska kontoren. Och det här nivån som handlar om att släppa datan fri, då kallar vi för innovativa myndigheten. Och det är mer en framtidsvision. Men poängen med det här är att vi kan se, så vi blir så otroligt frustrerade, vi ser att det här kommer inte hända förrän de här sakerna har lagts på plats, eller åtminstone arbetas med parallellt, vilket var slutsatsen i det här projektet. Det kommer att krävas att arbetas parallellt med. Och det är en jättestor organisation, det är jättesvårt att kräva. Men oerhört mycket av, så att säga, frustrationen kommer av att det är för tung bakända. Och man kommer inte framåt om man inte pratar här. Och det här ger ju också de som jobbar där uppe en förklaring till varför det ser ut som det gör. Absolut. Och vad de måste göra. Absolut. För det handlar väldigt mycket om ledarskap. Ska man göra ett sånt här förändringsarbete när det ser ut på det viset, då måste man alltså klara av att prata på fyra nivåer. Man måste hålla det här gänget inspirerade av att ta nästa steg. Att gå från de fasta rutinerna till att börja mäta och optimera. Det kommer att inspirera de människorna, och det är de människorna som skapar den förändringen. Sen har ett antal som jobbar på den här nivån. De blir inspirerade av att gå från att vara väldigt resultatorienterade och mäta till att börja jobba i nätverk och kanske släppa in andra i utvecklingsarbetet. Det är något som de personligen kommer att finna inspiration i. Och därmed så kan de börja dra i det steget. Och om det gudförbjuder finns någon som redan är på nätet och är väldigt flödande i sitt sätt att vara, då kan de bli inspirerade av att tänka sig tanken att man faktiskt öppnar upp allting. Och bara släpper kontrollen. Säger, ja, men det är lugnt. Hashtaggen nytt jobb är lika mycket myndighetsarbete som att skriva in sig i diarie nummer 15A. På det fysiska kontoret. För det är en inspirerande tanke att man skulle kunna vara så extrem. Och den typen av arbete kommer vi se väldigt mycket av de närmaste åren. Ta till exempel IBM som har varit kända som ett stort, tungt bolag. Svårt att förändra. De har gått igenom tre sådana här steg. Och det man lätt missar är att IBM är nätverksbaserade. Det är deras framgångsfaktor idag. Det är ett fullkomligt nätverksbaserat företag. Men det är jättestandardiserat i botten. De är otroligt duktiga på att optimera och veta lönsamheten i varje område de arbetar med. Men det spelar faktiskt ingen roll om jag mejlar till IBM och får ett team som består av människor från olika kontinenter som sätter ihop en lösning. Eller om jag då så att säga skulle fysiskt gå till ett IBM-konsultkontor. Ja. De under processerna, de under nivåerna måste väl pågå. Man kan inte bara släppa optimering, så då har vi optimerat klart. Nej. Så då måste du ändå ha folk som jobbar. Du måste ju ha kanske ett projekt på linjeverksamheter på alla nivåer. Yes, eller? Absolut. Men det är precis. Då är du alla motiverade där då? Bra poäng. Den här motivationen är väl att man kan få det att fortlöpande hålla. Och att vara väldigt uppmärksam på kultur är det som är nyckeln, vågar jag påstå. Men sen också att du kan automatisera betydligt mer. Så att där har ju det att du hela tiden ökar ju också den tekniska utvecklingen. Så att du kan automatisera mycket av det jobbet. Yes, tack. Så om man tittar på kulturen, människor måste bli mötta där de är och gärna bli inspirerade. Inspiration betyder bokstavligt talat att någon pratar med dig på en nivå som är dit du är på väg nu. Någon säger någonting, ja, men du är jävligt duktig på det du gör just nu. Vad tror du om att vi tar nästa steg in i det här? Men kommer du prata med människor som är här och pratar om nätverk, då blir det här inte en motiverande kommunikation, det blir för mycket. Och där tror jag också vi ser mycket av den här utbrändheten, det vill säga man pressar folk över deras bekvämlighets- och ambitionsnivå väldigt ofta idag. Eller tvärtom, att de har mycket mer ambitioner men trycks ner för att de får inte göra det de vill, eller liksom den här frustrationen hela tiden. Det vill säga man möter och sätter in folk på fel nivåer jämfört med deras egen kompetens och ambitionsnivå. Och som förutsättningar. Precis. Ja. Det måste ju på något sätt vara en förutsättning att det är optimerat för att man ska kunna vara nätverksbaserad. Försöker man göra det när det är ad hoc, Då blir det Twitter utan affärsmodell. Yes, tack. Precis, då kommer vi till det caset som är lite närmare. Nästa, jag jobbar med affärsutveckling på ett medieanalysföretag som heter MediaPilot. Där tillämpar vi den här modellen för affärsutveckling. För att å ena sidan se till så att alla delar i bolaget är i balans.
Och sen göra självanalysen, vilket är fasen vi börjar med nu då. Var är vi idag, ärligt talat, på de olika kvadranterna? För då ser vi först här, vilka delar behöver vi jobba upp? Jag kan säga att det är ett exempel, vi har väldigt väl fungerande säljorganisation. Men väldigt avancerad och mogen. Medan de övriga kvadranterna släpar efter med lite olika utseende. Och då får vi precis den här gummibandseffekten. Börjar det skaka lite grann, ja, då går vi dit vi är bäst och det är på säljet. Och under tiden då så tappar man ännu mer av de övriga organisationsdelarna. Och det är ju ett startup. Litet nystartat bolag. Och naturligtvis så möter vi som startup den här verkligheten. Men det som händer rent konkret, om man sätter fart med nätverksbaserad verksamhet i ett startup som ännu inte har tagit standardiseringsplattformen, det är att man tappar lönsamhet. Och man tappar förmodligen en väldig massa medarbetares känsla av att det är kul på jobbet. För medarbetaren blir det för mycket. Man sitter och längtar efter sådana saker som, ja, det är skitkul, men jag skulle vilja att det var liksom lugnt också. Det är nästa steg, det är också en sån här liten lunchgrej. Nästa steg är ofta att man känner att, nej, men lite lugn vore inte fel. Jag vet att det är klart, det gick bra, jag har gjort det här många gånger nu. Inte varje dag uppfinna hjulet. Exakt, för det är väldigt, väldigt ansträngande. Tvingas vara kreativ och förändra dig själv hela tiden och ställa om, ställa om, ställa om. Och det är någonting som en nätverksbaserad inbjuder till. Så kastar man sig ut då i att läsa på branschbloggar och twittra med halva världen och så i den situationen. Då accelererar du den känslan av stress på dig själv. Och istället är det då den här tråkiga, mycket, mycket tristare saker som även kommer på plats. Standarder, rutiner, definition av arbetsprocesser, definition av till exempel sådana saker som faktureringen. Det vet ju alla som har varit själv konsulter. Så när man, innan man har ordning på att det är enkelt att skicka iväg fakturer, det spelar ingen roll hur mycket man än vill twittra och marknadsföra sig själv. Det är där det stoppar. Eller bokföringen. När de sakerna är standardiserade, enkla, jag har mitt sätt att jobba med det. Då upplever man den här minskningen av stress själv. Och du kan gå vidare och börja fokusera på lönsamhet och tillväxt istället. När du väl har den lönsamhet och tillväxten, då börjar du fylla på i kassorna. Så det är det här steget som är trevligt att vara i. När du väl har kassa att jobba med research och development, utveckling, marknadsföring och så vidare, att börja utveckla på ett lugnt sätt, då är du uppe där de flesta startup vill vara, för man vill sen gå vidare och komma i kapp verkligheten så som den ser ut. Det gör man i princip. Man kommer inte i kapp verkligheten så som den ser ut nu. Det är därför det går så mycket fortare idag. Men som startup har man möjlighet att göra det mycket enklare än vad man har när man är en stor organisation med mycket folk, mycket rutiner och processer på plats. Jag skulle vilja säga så här, om vi säger att din arbetsgivare är här, eller din uppdragsgivare, på den standardiserade nivån, så innebär det att man till exempel inte mäter sin marknadsföring. Man har en standardiserad, så här marknadsför i företaget, och det kan vara säg, liksom, traditionell annonsering, eller man gör kanske e-mailutskick eller vad det nu är. Men för det första så tittar man här då, så, ja, men vi har ett standardiserat sätt att prata med våra kunder. Det vill säga, vi anpassar inte vårt budskap särskilt väl efter vem kunden är till att börja med, utan det är one size fits all. Man måste egentligen börja prata om mätning överhuvudtaget för de här, så att man lyfter dem upp till den optimerade nivån. För idag är det så att de väldigt, väldigt många företag, de mäter inte resultatet av någon typ av marknadsföring. Svenskan skrev faktiskt för nästan precis ett år sedan om en undersökning bland 100 svenska börsföretag. Och ungefär hälften mäter överhuvudtaget sin traditionella marknadsföring.
Och då blir det sådär, om du inte vet vad du har för resultat ens i de traditionella kanalerna, så spelar det ingen roll om du har 1500 följare på Facebook eller om du har 150 000, därför att du har ingenting att mäta emot. Och samma sak, man mäter ännu mindre vilken påverkning marknadsföringen har på försäljningen. Så på väldigt många företag så har du inte ens, alltså du har ingen koll på vad marknadsföringen, hur den påverkar försäljningen. Och det gör ju det att jag har jobbat med ekonomidirektörer som säger att all marknadsföring är helt meningslös. Och så säger jag, men hur kan du säga det? Den driver ju försäljningen. Ja, det har jag inga siffror på. Det vill säga, och det är väldigt typiskt, för så fort vi får en lågkonjunktur, vad är det första man drar in på? Marknadsföring. Och vore det då så att man har tydliga siffror på att, ja, men drar vi ner på marknadsföringen, då kommer ju försäljningen dyka. Vad skulle hända då rent logiskt? Jo, i en lågkonjunktur, då skulle man ju gasa på ännu mer med marknadsföringen för att få in mer försäljning, eller hur? Det är den logiska konklusionen. Så, det vill säga, vad du måste göra då, så är det börja med att mäta all typ av marknadsföring. Hitta nyckeltalen, vad är det som funkar eller inte. Då kan du börja sätta de sociala medieaktiviteterna i en kontext där du visar att ja, men den här jättedyra annonsen i DN, den gav liksom 3 nya kunder. Ja, 150 kronor styck, vilket naturligtvis inte då betalar sig. Så att få in de här, alltså mättal, lyfta hela bolaget först till en optimerad nivå. Sen kan du börja liksom säga det att ja, men vi ser nu att den nätverksbaserade kommunikationen i sociala medier, på online-sidan, ger per krona mycket mer resultat än den traditionella. Då kan du börja prata. Kan jag kanske prata med Karin där? Ja, nej men just alltså... Svara på det, för det är väldigt mycket stor del av vad vi gör. Alltså, grundproblemet är att man tar med sig tänket från optimerad nivå. Det är som, alltså, man måste göra hemläxan först. Vill du nå 1 miljon människor och hoppas att 10 000 ska köpa, då är det massmarknadsföring. Inte fan på massmarknadsföring på Twitter. Men det är fel. Det är inte en kanal som är gjord för det. Kör TV, den är gjord för det. Det fungerar dessutom. Asbra. Men om du har klarat av det, du vet att du har din massa, alltså den massa som är aktuell för dig. Är den på plats? Ja, men då kan du börja prata om sånt som är bra i nätverk, till exempel relationsförsäljning. Jag menar, goddamn ringa, hur många cold calls så att säga. Hur många av dem blev möte, hur många av dem blev en försäljning. Det är relationsmarknadsföring där Twitter är mer liknande vid telefon. Och så kan man resonera med folk som jobbar med telefonen som försäljningskanal. Och man kan också prata om kunskapsmarknadsföring här. Kunskaps-PR. Så ja, men vi jobbar med kunskaps-PR för vi vill attrahera väldigt bra medarbetare. Så det är så här, nu har vi börjat med kunskapsmarknadsföring i de här nätverkskanalerna. Vi kör vår konsumentorienterade reklam i TV. Men vi skriver vad vi håller på med och därmed attraherar vi så här många medarbetare med den här kompetensen på det här företaget. Eller för all del kan vara så att man får en viss typ av kund. Man vill ha en kund som är mer evolverad än vad man har idag. Man vill till exempel nå högre upp i organisationerna. Ja, då är kunskapsmarknadsföring som mäter. Har vi lyckats få det då? Har vi börjat få smartskallar som ringer och knackar på här och säger så att vi skulle vilja köpa av er, som inte vi hade det här tidigare? Då är argumentet i sådana fall det. Men inte massmarknadsföring, för det är här. Det man jobbar med här, det är helt enkelt att standardisera produkten så man kan pressa priserna. Det är ju T-Forden. Sänk priset hela tiden så fler kan köpa. Vi har Gitta som var först. Jobba med de mjuka värdena. Så att det första jag gjorde var att jag krävde på det mätbart. Då satte vi upp mätbara så här, nyckeltal. Och det kan vara konverteringen, det kan vara ja, vi satte på det som vi tycker var viktigt. Och då gjorde jag 2 case som visade sig fungera bättre än tryckt media, tryckt annons. Och bara det är positivt. Tryckta annonser funkar inte, vad gör man istället? Du har ett verktyg som funkar.
Vi har jobbat med digital storytelling som är närvaro digitalt och online. Och där tappade jag frågan. Men det var jo, inte bara det. Jag gick in med jätteambitioner första dagen. Andra dagen så gick jag in med halverade jag mina ambitioner. Och så började med att bygga från grunden. Så här. Var mycket coach och så där. Mycket liksom visa konkreta saker. Att det är konkreta. Liksom skapade idéer i mina kollegors huvuden. Så att de skulle komma med smartare idéer än vad jag hade tänkt. Och så har jag jobbat. Och det på vissa sätt och andra sätt inte mindre bra. Du hade en fråga. Ja, nej, jag tänkte säga eller typ, säga något. Nej, jag tycker det är viktigt att man frågar sig också vad är syftet med sociala medier och jag känner att i många organisationer så lägger man det på kommunikationsavdelning eller marknadsavdelning när det egentligen kanske borde ligga på kundservice eller liknande. Absolut. Därför att om syftet är att eller om kanalen är en sådan där folk ställer frågor som till exempel Twitter eller Facebook där folk ställer frågor om produkterna och så eller ratingsajter eller liknande, då bör ju de som är vana att svara på de frågorna också göra det i sociala medier. Sen att man har en kommunikationsansvarig eller social medieansvarig som coachar dem i hur de ska hantera det på nätet. Men när man har en stor organisation så funkar det inte att en person ska bevaka allting och finnas med i alla sociala medier. Så precis som man har mål för kundservice så kan man ju ha liknande mål för sociala medier. Och man kan ju då mäta, får vi färre samtal till kundservice till exempel när vi är ute på Twitter. Det kan ju också vara ett mål som är värt att mäta. Så allting mäts ju inte online heller. Absolut. Nej, och där kan man ju mäta då kundnöjdheten. Funkar det eller inte? Sen kan man ju också säga att vi ser ju väldigt tydligt att de här riktigt, riktigt bra casen i sociala medier där vi verkligen har lyckats, så är det ju företag som ligger redan uppe på nätverksbaserat och har en väldigt alltså, kunskapsintensiva produkter. Och det är därför vi ser så mycket lyckade case när det gäller techbolag. Därför att de har liksom folk som är supervana att använda nätet. Som har stora nätverk. Så det hela tiden det blir en total nätverksnärvaro. Jag tänker på företag som Heroku eller Rackspace eller så vidare. Som jobbar otroligt mycket med nätet. Men också appar där man inte jobbar så mycket med nätet. Men man är så immersiv i sin produktflora. Jag kan ta ett konkret case på det här med att tjäna pengar på nätet då. Om vi tänker oss att jag har funnit en mugg med en bild på en snygg katt. Och jag har bestämt mig för att den ska kosta 10 kronor. Då har jag tagit det här steget. Nästa steg är inte att börja twittra och bli kompis med alla som vill ha söta katter. Vilket vi instinktivt tror många gånger. Utan det är att se till så att så många som möjligt får nys om det där erbjudandet. Så att du får igång försäljning av det. Och då är min naturliga reaktion. Men det blir inte så dumt att kanske ha den där katten på tv eller som en på en plats där har väldigt många människor som just nu är ute efter att köpa en kopp. Det är det steget. När du har tjänat de där pengarna så att säga, du har börjat få volym, vilket du får på den här nivån. Då kan du börja jobba med produktutveckling till exempel här. Därför att folk börjar då exempelvis komma med egna förslag på vilken katt som ska vara på nästa muggkollektion. Då tänker du på ett sätt som fungerar på den nivån. Crowdsourcad produktutveckling till exempel är otroligt lämpligt. Men det kostar stålar. Så har du inte råd med det. Alltså du har ingenting intäktsbas. Jag menar, precis som staten måste ha skattebasen. Så måste som företag ha råd att faktiskt lägga tid på att prata med människor. Och verkligen engagera i vad de säger. Så oftast landar det i det. Det har blivit lite fult med det här. För att vi är så fokade på det här. Men det är inte fult. Det är en naturlig del av business. Och där kan man ju också se väldigt många startups som tror att ja, men bara vi börjar twittra och blogga så kommer vi få kunder. Ja, om du twittrar och bloggar direkt i den målgruppen. Men vad många gör istället så gör du bara skriva om så här bygger vi våran produkt. Eller nu går vi på den här coola festen. Eller nu vann vi den här liksom, företagspriset. Men det är ju helt ointressant om man säljer muggar med katter på. Rätt målgrupp. Det kan inte uttryckas bättre. Det är typiskt optimerat. Att börja fundera på sånt här. Men exakt vad är vår målgrupp som är rätt? Hur mäter jag? Och jag intervjuade Mattias Svensson på Blogglovin för några veckor sedan. Finns på Swedish Startup Sessions.
Och hur marknadsför man en RSS-läsare mot modebloggare? Jo, man mejlar 10 000 toppbloggare. Det är så man gör. Man håller inte på Twitter och bloggar eller sådana saker, utan man retar reda på vilka är bäst, vilka har mest läsare, och sen mejlar man dem. Så har de gjort. Vi ska nog runda av nu, för nu börjar de bara ringa här. Jag hoppas att ni har fått lite inspiration. Inte vi tråkar ut det totalt. Så att vi ses om en månad i Humlegården, eller hur? Om det inte regnar så är vi här. Så att, jättetack för att ni kom.